Como lyssna till denna melodi. Alla barn vi nynnar i kor när John Brunn från skeppet kliver ur. Kom och nynna i kor. Hej John Blund, om du skulle få börja den här skivan, vad skulle du säga då? Hejsan alla barn och farbror Svan. Välkomna till sagostund med John Blund. Hörru du, kan du verkligen rimma så där utan vidare? Det är ganska enkelt. Jag knäpper på min rymdrimometer. Man gör grötrim, jul och födelsedagsrim på nolltid. Den är faktiskt helfestlig. Hur du, kan man köpa en sån där grej? Nej, den finns bara på månen. Skulle du vilja höra en saga om, ja, till exempel ett litet troll? Inte gärna. Troll är relativt punchiga i den mån de finns. Sätt igång.